Och det går ju snabbt. Det går väldigt snabbt, Och absolut. jag tror att om det var mitt tredje poddavsnitt i januari, februari här som jag släppte, då snackade vi AI. Men då var det ju så att säga, alltså det är en helt annan värld redan kring AI liksom nu när vi sitter här i oktober. Verkligen. Så om vi börjar liksom what is new? Vad har hänt sen sist om man så vill liksom i AI-svängen? Ja, alltså det som har hänt nu det är att man har det vi kallar för computing power. Så vi har möjlighet att dra nytta av så mycket data som vi sitter på. Så inte bara har vi mycket data, men vi har också möjlighet av att nyttja den datan. Och vi har AI-system som kan hantera den mängden med data som vi alla egentligen producerar dagligen, vare sig via våra telefoner eller datorer och så vidare. Men det som också har hänt är att eftersom vi har den tillgången och vi har spelare så som OpenAI som ger så många tillgång till så mycket data som man aldrig har haft tillgång till tidigare, väldigt lätt, alltså både gratis och det kostar väldigt lite att få den tillgången, så har det också gjort att vi utsätter oss själva för väldigt mycket fara när det gäller den datan man både har tillgång till och ger de systemen när man använder dem. Vilket också innebär att vi sitter i en sits där vi måste komma ikapp snabbt för att skydda både oss själva och våra samhällen när det gäller hur mycket vi delar av oss själva i den datamängden. Det andra är också att vi har tillgång till data som har byggts upp i ett samhälle som inte är jämlik. Som inte har, det är inte alla som har tillgång till internet, det är inte alla som har tillgång till smartphones, datorer och så vidare. Vilket gör att det är rätt så många röster som inte är med i datamängden som vi idag sitter med. Men för att bara dubbelklicka där, alltså, pratar vi om data för skapandet av en viss modell eller pratar vi liksom de här individuella casens upplärning hos olika företag baserat på deras data specifikt? Liksom? Det är både och. Vissa företag har varit duktiga på att rensa data, att följa GDPR och olika privacy-regelverk som finns ute. Anonymisera, encryption, alltså det finns rätt så mycket där ute. Men de flesta har inte gjort det. De flesta har tänkt att men vi sitter i ett stängt system, så det är okej att vi kanske har lite legacy-system som inte skyddar data på rätt sätt och som kanske inte har samma stenhårda regelverk som täcker det. Och framförallt har blandat data så att man har både extern data och intern data på samma ställe, och då kan man inte använda det datasätt om man inte har tagit sig tiden att rensa det, vilket tar väldigt mycket tid eftersom vi pratar om extrema mängder data. Och börjar man träna de här AI-systemen på felaktig data så blir det exponentiellt fel, eftersom man får inte bara fel resultat utan det blir som en kurva som går åt helt fel håll. Vi kallar det för shit in, shit out. Ursäkta språket, men det är precis det. Att nu har vi inte bara shit in, utan shit in, shit out. Vi har shit in, shit out exponentially. Så att det blir extrema och då är det inne på det artificiell dataspåret också. När liksom man tar AI som redan är lite korrumperad och baserat på bias data. Och så tränar man upp, tränar man upp modeller på det så blir det ju extremt fel. Så man kan inte förlita sig på de resultaten då. Men jag tänker just kring data, som jag nämnde innan här vi drog igång. Vi satt ju nere här på Linnégatan på 400 kvadrat-ish. Och efter covid så bara, det går ju lika bra att jobba digitalt som många upptäckte. Och jag tror vi hade 5 eller 6 containrar som vi drog dit med liksom gamla skärmar, gamla hårddiskar, gamla datorer, alltså så mycket gammalt skräp. Och det är väl lite liksom en parallell till datan också, för att liksom ofta så samlar man ju på sig data, det här är bra att ha, och så bara lägger man det någonstans i ett arkivskåp, det här kommer vi säkert att använda liksom. Men det tar ju väldigt mycket tid och engagemang att rensa den här datan också. Och speciellt nu när det går så himla snabbt framåt också, då kanske man bara vi kör på och det där får hänga med lite grann. Precis, och framförallt så vill man köra på och ta med sig lärdomar, för nu är det ju det som särskiljer de som tar de stegen framåt i en värld där det är väldigt kompetitivt. Alla har rätt så mycket tillgång, som sagt, det finns mycket open source som man har möjlighet till, vilket gör att den här differentieringen när man ska ta en vinnande
roll i samhället, både som organisation eller som person, blir ju inte på samma sätt, utan man måste se till att man har det här steget före-tänket. Men man kan inte ta den utan det ansvaret som då sätts på den som använder idag. Och där kommer det här EU-regelverket, inte bara EU, alla möjliga regioner kommer med de regelverken, men vi vet ju att EU har kommit ut med det regelverket som är mest... EU brukar vara snabbast och hårdast lite grann. Ja, precis, hårdast. Och många klagar nu på att men kommer man döda kreativitet och innovation, och i min värld så är det precis tvärtom. Man har gett folk verktyget för att kunna vara kreativa i ett ramverk som skyddar mänskligheten, skyddar individen, skyddar samhällen. Och där har vi faktiskt den skalan som vi vill se innovation ta. Istället för att innovera i en liten hubb eller en liten grotta som du kallade det, så kan man innovera i ett ramverk som också kan skalas snabbt till människans nytta. Men jag tänker just kring Data Act här då, eller AI Data Act och så. En del hävdar ju att det blir liksom en konkurrensnackdel för Europa kontra resten av världen. Bara liksom, hur kan vi ringa in det här lite kort och snabbt? Vad ingår i det här? Vad ska man behöva tänka på som privatperson eller företag? Ja. Och vad liksom, ligger det någon grund i det här? Liksom, kommer EU att halka efter? För att det, som sagt, det går ju väldigt snabbt och det kan röra sig om ett par år. Och sen så har liksom Kina sin liksom nuke AI och USA sin, och så sitter vi här och är kumbaya-iga liksom. Ja, nej, alltså nu kommer du in i min nuvarande värld, för att jag har precis kommit in i en ny roll som Responsible AI Lead, vilket gör att det har med just att kunna sätta ansvaret för användandet av AI på just organisationer och stater och alla som egentligen vill dra nytta av tekniken måste kunna visa ansvar för hur man använder tekniken och hur man använder de systemen som vi sitter på. Och det innebär också att den friheten som vi tror att andra sitter med kommer ha samma impact som vi har överallt. Så det är människor som måste skyddas. När vi pratar om Kina och vi pratar om USA, absolut, det har varit lite vilda västern med AI i liksom ett par decennier och folk har dragit ifrån och så vidare. Men nu är det faktiskt så att med sådana regelverk som kommer ut, till exempel EU Act som vi sitter under väldigt starkt, som gör att man kan faktiskt inte ha ett företag som sitter i Kina och har kunder i Europa utan att följa EU AI Act. Så att EU AI Act har inte bara i sitt regelverk de företagen som finns i EU, utan det tar med sig alla företag som vill ha kunder inom EU. Så att det gör ju att alla måste på något sätt komma överens om hur man hanterar AI-system. Hur skyddar man människan? Hur ser man till att det inte sitter barn liksom och jobbar för att ta fram olika kemikalier eller mineraler eller så vidare som ska gå in i våra mobiler. Så hur ser vi till att alla de bitarna som faktiskt driver AI-utvecklingen har någon tagit ansvar för och se till att de blir renare och renare. Så att jag ser det som en möjlighet till en bättre värld snarare än att vi går åt ett kaotiskt värld. Men då blir ju liksom följdfrågan, för jag tror inte vi riktigt klargjorde det. Liksom, vad är det i den här Data Acten som är så bra, som skyddar folket då, eller mänskligheten om man så vill? Ärligt talat så är det att man faktiskt har kommit ut med rejäla fines. Så att nu är det så att om man inte följer det regelverket där man faktiskt ser till att de som har de här AI-systemen och sitter på datasets, om inte de ser till att deras data är rengjort, att de har egentligen det finns rätt så många underdelar. Jag ska inte gå in i regelverket så nu. Men jag tänkte om det finns några key liksom, grejer som man kan bara ringa in. Okej, det är det här det betyder på något sätt för gemene man, så blir det transparens. Som inte är allt för AI-nördig liksom. Ja, absolut. För gemene man som faktiskt är ute och handlar på ICA eller Coop eller Hemköp eller vad det nu kan vara. Där de flesta egentligen inte ens vet om att de är liksom i ett dataproducerande AI. Man själv skannar så all data ja, precis. Allt sånt är ju data. Gemene man behöver veta att transparens
är en väldigt stor del av ansvaret. Flexibilitet. Tredje part, vilka man jobbar med, så att man faktiskt har ett ansvar som slutanvändare, som organisation, att se till att man inte jobbar med tredje part i andra länder som har mindre rena sätt att jobba på. Mycket har med också just det här med mänskliga rättigheter, privacy, alltså hur man använder data, att man inte ska kunna se över till exempel att använda sig av biometric, alltså hur man ser ut och ansiktsscanning och så vidare för igenkänning och identifiering av människor i olika sammanhang, att man inte använder data för manipulation, för subliminal alltså påverkan utan ens egna OK. Propaganda. Exakt. Ja. Så att alla men jag de tänker bitarna. mig att Kina, det är liksom deras bread and butter, just de här grejerna du tog upp. I vissa fall, jag tror att de börjar liksom nu. Ansiktsigenkänningen och så vidare. Det har ju hänt mycket där och skandaler har ju poppat upp och då har ju faktiskt företag dött av att och gått liksom helt försvunnit på grund av att de har fått den här stämpeln av att de inte respekterar människans värdighet och integritet i de fallen. Och det är precis det vi pratar om när det gäller just de regelverken. De bitarna måste folk och organisationer som använder sig av AI-system inte bara förespråka men också förväntas följa. Men jag tänker just, det är ju fine and dandy här, men det känns ju inte som social scoring, social credit-apparaten i Kina är på väg att fallera på grund av det här heller. Utan de har ju sin inhemska marknad där de är så stora. De gör vad de vill. Så att ja, säga. Absolut. Sen är det klart att om de säljer en produkt till Europa så visst, men då kanske de kan certifiera det då, och så vidare. Men jag menar, de kommer ju inte sluta utforska liksom saker som för exempelvis massövervakning. Absolut. Det som kommer hända däremot, det är att andra organisationer inte får köpa av dem. Oavsett vad de väljer att exportera eller inte. Utan på grund av de här nya regelverken som nu kommer ikapp AI-system så kommer man inte få jobba med bolag och länder som ger sig själva den friheten. Så att även om vi ser Kina som de är ju så pass många, det är ju det. De får ju väldigt mycket, tänkte jag säga gratis, det är ju inte gratis, men de har så stor population att de faktiskt får modeller att funka på bara sin egen inhemska marknad, precis som USA för övrigt. Där sitter vi på väldigt stora mängder befolkning som gör att man faktiskt får väldigt mycket data och kan få väldigt mycket att funka. Men det som också händer är att andra inte kommer få köpa, även om modellerna som de exporterar är enligt våra regelverk. Om de själva i samma veva nyttjar felaktiga och emot regelverken inhemskt och att våra organisationer vet om det och vi vet ju om det, så får man inte använda dem. Man får inte köpa dem, man får inte nyttja de tjänsterna. Jag tänker bara i Kina är det ju liksom toppstyrt så på något sätt. Du har en jättestor pyramid. Yep. I USA som du nämnde så har vi ju då har vi ju liksom den kapitalistiska pyramiderna. Då är ju techbolagen ett gäng olika pyramider just nu liksom, men det är ändå väldigt stora pyramider där också. Men det är andra i toppen, det är inte, vi får väl se hur det går i valet. Och den debatten är ju där, och i USA så styr ju väldigt mycket den juridiska processen också. Alltså vilka som blir, som blir sud, vad heter det på svenska? Ja, stämda. Och vilka som vinner i de fighterna är ju det som styr egentligen regelverken ofta. Eftersom det är ett regelverk som följer praxis. Så att det är mycket att vi väntar in nästan vad nästa stora mål kommer vara. Liksom, vem kommer bli stämd, och beroende på hur mycket de betalar i böte så visar det sig att nu blir det ett regelverk för att ingen annan vill gå den vägen. Vi har ju sett till exempel Meta hamna i såna situationer. Ja, men det var ju i Europa han fick åka hit. Ja, exakt. Precis. Så att det är och då kan de inte ta. Vissa känner att jag kan ta
risken och betala för det och räkna det som en cost of doing business, så, som man säger. Men andra kommer inte kunna göra det, och det innebär ju att det sätter ett regelverk av sig självt, även om de sitter i USA och inte har samma regelverk. Men nu kommer ju ett nytt regelverk i USA också. Ja, men de kör ju stat för stat väl? Det är lite olika. Vissa kommer vara federal. Så att stat, ja, det är lite ett annat sätt. För Kalifornien är ju mer lik GDPR som ett exempel. Precis. Men det finns ju mer vilda västernstater så att säga också. Precis, men nu kommer ju lite nya federal regulations som de kallas, och då är det hela USA som täcks. Det tar alltid väldigt lång tid för det, eftersom det är stora debatter som krävs för att det ska komma regelverk i en federal nivå, och som då skyddar, som då täcker hela USA. Tänk liksom, nu ska vi inte snöa in oss kanske på för mycket på det juridiska, det finns ju mycket kul man kan prata om. Ja. Men jag tänker också kring just, vi såg ju på liksom, den ryska invasionen här i Ukraina, att folk köper ju gas fortfarande av Ryssland, och det görs ju fortfarande affärer med Ryssland trots att det finns då incitament mot att inte göra det. Absolut. Så att tro att bara för att vi sätter den här lagstiftningen i Europa att den typen av liksom kod och så vidare som Kina eventuellt skulle kunna ta fram inte kommer hit ändå. Det känns som att det finns alltid innovationsvägar. Ja, jag skulle snarare För kalla det för kreativa olagliga. Ja, jo, absolut. Ja, för mycket av det är olagligt. Och den världen kommer vi aldrig riktigt kunna göra och det är någonting det som helt är emot. så viktigt, för det här är ju liksom digitala nukes, är det ju folk som säger ibland på ett sätt. Exakt. Jag tror att det viktigaste är att utbilda och se till att alla har en miniminivå i vad är det jag kan göra som individ för att se till att jag inte är inblandad i sådana aktiviteter eller vad man ska nu kalla dem för. Och det tror jag vi kan göra bäst genom att faktiskt lära så många som möjligt, så snabbt som möjligt. Hur skyddar jag mig själv? Hur ser jag till att jag inte är inblandad, att mitt data inte används i sådana sammanhang, att jag inte stöttar organisationer som håller på så, och som sysslar på det sättet. Och det finns ju idag väldigt mycket, jag kallar det för internet policing, men det finns väldigt många icke vinstdrivande organisationer som bara jobbar med det, med att just lista ut vilka det är, vilka stora organisationer som håller på det sättet och kanske inte är helt öppna med deras aktiviteter och vilka de köper av och vilka de samarbetar med och så vidare. Så att det finns mycket just nu som är inofficiellt, och förhoppningsvis så blir vi mycket bättre på att skydda oss själva, skydda våra samhällen, våra personlig data, hur mycket som det avlyssnas, hur mycket som används utan att vi vet om det. Att man kanske också ser till att man är i alla fall vaken och nyfiken på var är jag en del av det här maskineriet? För vi är alla grunden till hela den här maskineriet. Det är vi som skapar och producerar data i vardagen. Där har vi en väldigt stor makt i att se till att som en del av samhället inte låta oss själva utnyttjas. Är det något speciellt vi i Sverige bör tänka på? Just för att, som du säger, ta det här liksom egna ansvaret lite grann också och hjälpa till. Absolut. Jag skulle säga att stora blind spot för svenskar är att man kanske förlitar sig för mycket på om jag får tillgång till någonting så är det tryggt. Och så är det ju inte. För mycket av det som vi har tillgång till har inte ens gått igenom europeiska regelverk eller svenska regelverk. Vilket gör att man måste vara försiktig oavsett vilken app man laddar ner till exempel, eller vilka sajter man går in i. Att man faktiskt läser på lite. Kollar upp det, speciellt om man ska använda det i vardagen. Om det är fitnessappar eller om det är hälsoappar eller om det är jobbappar. Alltså oavsett vad det kan vara som man nyttjar i vardagen. Att man ser till att man faktiskt
vet vad det är för organisation som ligger bakom. Att man vet kanske vilket land det kommer ifrån, att man vet att man förstår vad det är man stöttar när man köper tjänster där data är inblandat. Och det är alla techtjänster, så att vare sig det är via telefonen eller datorn eller medlemsapp på olika mataffärer eller klädaffärer eller allt där man måste skriva in sitt namn. Loggar man in eller skriver in sitt namn så är det data. Men man tänker sig då att de här lagstiftarna och så vidare, liksom, om vi tittar på Apple App Store, liksom, har de ansvar just nu för att det inte är liksom, TikTok är ju kinesiskt och det var jidder kring delägandeskap och i USA skulle det ägas till viss del och så vidare. Liksom. Har de ett ansvar kring vilka appar som finns där och var datan kommer ifrån? Liksom, eller kan Putin fritt slänga in appar i App Store som vi laddar ner utan att vi vet om det? Idag så har de inte det. Hur det kommer se ut i framtiden, så det kommer ju... För det tangerar ju lite med det vi pratade om tidigare. Absolut, liksom. Och det har ju med att Apple är... Och Putin skulle ju definitivt skriva, den här är säker. Med stora bokstäver. Det gör de. Så att vi vet idag att det finns ryska appar som köps över hela världen. Inte minst kommunikationsappar och WhatsApp-liknande appar och chattappar och så vidare. Och mycket av det är ju det som gör oss lite mer känsliga. Det är det jag menade med att kolla upp vart det kommer ifrån. Vem är det som är bakom? Vilken organisation? Och det är rätt så enkelt att göra genom att titta på systeminformationen på varje app som man köper. Och den kommer ju upp innan man tackar ja till att ladda ner en app. Den måste man kolla. Därför att har man tillgång till internet så har man tillgång till mycket mer än vad man tror. Där kommer igen den här blind spot som jag pratade om för oss i Sverige till exempel. Där vi ändå är ett samhälle som är byggt på att man förlitar sig på staten, man förlitar sig på regelverk, man känner sig trygg i att man är skyddad och där har vi ändå en väg in för många att utnyttja det på fel sätt, och där måste vi bli bättre i dagsläge. Att kolla upp var kommer allting ifrån och var skickar jag min data. Många har använt till exempel OpenAI, inte för att säga någonting om det, men varje prompt som man lägger in i ett sånt system förändrar ju systemet, matar ju systemet, och systemet lär sig av den informationen man ger. Och ger man ens namn eller ens familjs namn eller någon annan, då är det ute i den världen utan att man har någon kontroll över vad som görs av det. Ja, och det är ju samma som Facebook. Det är så här, ja men det är en gratis tjänst. Nej, men du betalar ju med din data. Exakt. Och det lärde vi oss för 10-15 år sedan. Men det är samma sak med ChatGPT. Sen har ju de också mer låsta enterprise-modeller såklart som de säger är säkra. Och då är det inte data, då är det systemet. Det är själva modellen. För att de säljer ju inte... Nej, men där du kan ladda upp dina företagsdokument och liksom känna att det är i den lilla sandboxen. Liksom. Precis. Och nu är det egentligen det som är framtiden för enterprise och corporate. Alltså det är ju att ha helt stängda modeller, och ofta att man börjar, istället för att börja med de här large language models som en OpenAI är, så börjar man med small language models där man tittar på datasätt som är mycket mindre men man har full kontroll över, så man sen kan bygga ut säkert och tryggt i ett sammanhang där man vet var allting kommer ifrån och hur det hanteras. Det är så fint när du säger man vet var allting kommer ifrån. För det är lite samma som när du går till ICA eller Coop som vi var inne på, och så kollar man på, ja man kan vara hälsomedveten och titta på baksidan av paketet, vad innehåller, hur många e-ämnen, och jag pratade med tidigare om de typerna av ämnena också. Ja. Och det är klart att är du väldigt intresserad och väldigt så att säga du prioriterar din hälsa och vad du stoppar i dig, ja då kanske du tittar. Men 99% tittar ju inte. Nej. Och det är ju samma sak i App Store. Liksom. Man kan inte förvänta sig att speciellt liksom, yngre personer, äldre personer eller folk som bara är vanliga människor ska ta det ansvaret själv. Och det är väl där lagstiftningen på något sätt kommer in. Precis. Och då vill man ju ha lagstiftning baserat på liksom, dataforskning och liksom, konsensus kring vad är bäst för mänskligheten filosofiskt kanske. Exakt. Ja, men det är precis så. Och det är det jag menade med att ju fler som vet om det, det är lite som ringar i vattnet. Alltså ju fler som är medvetna, ju bättre skydd får vi som samhälle. Så att jag tror ändå att även om vi inte kan förvänta oss att de flesta vet, vi är ändå ett samhälle där vi lyssnar på varandra mer än vad vi lyssnar på
någon annan. Alltså på ens vänner, på ens samhälle. Om jag sitter i en grupp som tränar tillsammans till exempel och den ena kommer ut med jag har hittat världens bästa app som hjälper mig med det här och det här och det här och det här och vi vet att vi alla har samma behov, då kommer alla vi ladda ner det för att vi förlitar oss på att den personen har gjort jobbet så att säga. Och det är där vi måste bli bättre på att faktiskt göra jobbet så att vi kan förlita oss på att den informationen vi delar med våra nära och kära är korrekt och är faktiskt genomtänkt. Men när det kommer till just påverkan, nu är det ju liksom val i USA här om 2 veckor. Det är väl typ precis när vi släpper det här avsnittet tror jag. Skrämmande. Ja, och liksom fake, jag vet inte, man vet ju inte riktigt nu för att AI är ju så sofistikerad liksom. Är de här memserna AI-genererade, är det liksom fake? Stod han på McDonalds Trump på riktigt? Alltså, det gjorde han väl förmodligen. Men liksom, är det några speciella saker man bör tänka nu när vi går in i den här nya tiden? Lära sig tecken. Det finns alltid tecken på vad som är fake och vad som inte är det. Och jag tror det har med igen att man måste ge sig tiden om man ska nyttja AI och att om man ska vara en del av den här produktionsmaskineriet så att säga av data som används inom AI, så måste man bli bättre på att lära känna de här tecken på vad är fake och vad är verkligt. Och det finns tecken. Det är egentligen bara veta om det. Jag skulle säga att eftersom alla vi pratar nu om har någon slags tillgång till internet, att bara köra några snabba. Det finns hur många utbildningar nu som tar kanske någon halvtimme eller en timme på hur man känner igen fake från riktig. Alltså när det gäller just de här alltså nu har ju data tagit ett steg längre. Men det finns men det blir ju en oändlig kapprustning mot liksom våra sinnen också. Exakt. Och vi har ju våra biologiska begränsningar. Och det känns ju som att det inte är allt för lång tid kvar innan de här guiderna inte kommer funka längre. Ja, alltså, teoretiskt sett. Dock så är vi fortfarande inte där. Nej. Så att det finns fortfarande men väldigt vi vill ju mycket tänka tecken. Framåt ju. Ja, om man ska tänka framåt så tycker jag definitivt att vi ska titta på då sätter vi ju ansvaret på de som publicerar. Och igen så ser vi ju samma sak. Jag vet inte hur mycket luxury-världen har ju slitit länge med att man har fake-kopior Vilken ute. värld? Alltså luxury, alltså hela retail, lyxvärlden, varumärken. De har ju slitit med den liksom kopia och fake-biten länge. Vi kommer sitta i samma på samma båt när det gäller AI, där vi har vissa som är jätteduktiga på att klura fram om någonting är fake eller inte. Vissa är superduktiga på att ta fram fake som ser extremt likt ut. Andra stjäl den riktiga varan och säljer den varan mycket billigare för att de har inte betalat för den och de vill bara ha pengarna. Och vi kommer se exakt samma sak, för det är ändå människor vi pratar om. Det är människor som styr, det är inte data, det är inte tekniken som det är fel på. Det är hur man har nyttjat tekniken, vad man har använt verktyget AI till. Och det är människor bakom det. Och det har ju med att sätta på plats enforcement som vi kallar det för, att vi har ett regelverk men också konsekvenser som kommer till, liksom, när man ser att någon har försökt nyttja, och det var det vi pratade om med manipulation och propaganda, och för det är precis det vi pratar om, att nyttja AI till, om man sätter fake AI och publicerar det är att man faktiskt har konsekvenser där man hamnar i fängelse, att man har och väldigt stora finansiella konsekvenser på att ha använt det. Så att det och att faktiskt ha delat det också, så att det inte bara blir de som har publicerat utan även de som delar, så att man blir faktiskt mycket mer försiktig. Men tror du att det blir så då? För jag tänker liksom USA som ledande hatten på AI just nu, håller du med om det? Eller? Jag tror att vi sitter lite i mörkervärlden när det gäller vissa delar av världen, och vi har sett lite annat komma ut från andra länder, så att jag tror att det kan vara andra regioner som men vissa av de här företagen har ju blivit väldigt, väldigt stora. Synliga. Både synliga men väldigt stora. Och det är också liksom
som med OpenAI så var det liksom statliga personer som kom in där ur liksom deras defense och skulle sitta i styrelsen. Och Precis. Liknande händelser har ju hänt i många av de här företagen också. Så att man kan ju misstänka att det händer saker bakom dunkla det gör det. ridåer. Alltså, man behöver inte ens misstänka det. Det händer. Ja. Absolut. Och liksom ytterst så är ju AI i liksom dess befintliga format en form av hävstång. För den som så att säga, det är ett mightier sword liksom. Och i framtiden så kanske AI fattar egna beslut och seglar iväg och så blir det Skynet eller andra coola liksom, grejer och då får vi förhålla oss till det. Men ja, liksom... Jag vet inte hur jag förhåller mig till det, för att nu när jag alltså, för mig som ändå har varit i den världen länge, vi är inte i närheten av den möjligheten. Alltså vi har inte kommit dit ännu. Och jag ser inte att vi skulle kunna komma dit närmaste 15 år. För ingen AI har kommit dit ännu. Det är ingen som har testat eller som har kommit fram till att en AI har kunnat göra det, utan det finns alltid en kill switch på AI på vilket system som helst. Så att även om det skulle vara att man har liksom fel datasätt och att man har tränat det på fel sätt, så är det liksom bara plug it out. Och då har man kontroll över det, så att då säga. Har man dödat den. Ja, då har man dödat den liksom. På det sättet så vi har inte kommit. Nej, men liksom om man ska gå, för man blir ju lätt filosofisk och sci-fi när man snackar AI. Ja, och det tycker jag är kul faktiskt. Ja, det är därför det är ett kul samtalsämne. För att man blir liksom så här, vad är människans roll och vad händer med jobben och bla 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 och mening i livet och så vidare liksom. Och barnuppfostran och ledarskap och allt möjligt. Alltså allting tangerar lite grann med där vi är. Men teoretiskt sett då, om man har byggt en AI som är smartare än människan, bör ju AI då kunna gå runt alla eventuella killswitchar vi bygger upp för att den är mycket, mycket smartare. När man säger att AI är mycket smartare, det är faktiskt en sanning med modifikation. AI är snabbare på att lära sig från data som den har tillgång till. Det den inte har är alla de här andra bitarna som vi egentligen gör oss det vi är, vilket är människor. Och AI har inte de bitarna. Än. AI har inga känslor. Så länge AI... Men det har ju inte psykopater heller. Sorry? Det har ju inte psykopater heller, sägs det är därför vi försöker stänga in dem också. Men det finns ju väldigt högintelligenta psykopater som lyckas komma undan ändå. Ja. Och en AI skulle kunna vara en sån typ av person som kan imitera känslor. Så länge man inte har kommit till en punkt där vi ser att det är möjligt att skapa en sån AI, vilket vi inte har kommit till ännu. Jag säger inte att vi aldrig kommer göra det. Jag säger bara att vi inte är där. Vi har liksom inte sett att det kan hända, utan de enda psykopaterna som finns idag är mänskliga, som jag har i alla fall sett, och som självklart använder sig av alla verktyg, inklusive AI. Så det är inte AI idag som är psykopaten, utan det är människan som använder sig av AI. Ja, absolut. Och då kommer jag in på hävstångsbiten. Men jag tänkte liksom, jag hörde just, det var han Sapiens-författaren som jag inte kommer ihåg namnet på. Men han drog ett exempel just kring hur de hade fått ChatGPT att gå runt en captcha. Ja. En captcha, alltså när man ska klicka på övergångsställen eller cyklar eller någonting sånt där på 3x3. En av de absolut enklaste att gå runt för övrigt. Ja, exakt. Men tydligen, och det här var väl något år sedan eller så, men AI hade lite problem, men då anlitade AI en människa via en sån här frilanssajt för att gå in och lösa captchan åt den. Och då blev den här människan, om jag minns historien korrekt, lite misstänkt och bara frågade, är du en robot? Och sa, nej det är jag inte, jag har bara synfel så att jag skulle gärna behöva lite hjälp. Så att man kan ju lätt manipuleras också. Och det här är ju ett sånt typ av scenario. Sen vet jag inte, jag kan inte bekräfta att hela liksom, den här händelseförloppet är 100% sant, men han är en trovärdig person som tog exemplet. Ja, men då ger då kommer du tillbaka till det jag sa, där människan är med. Och ju bättre vi är på att se igenom de här bitarna och förstå sig på vad som ett AI-system behöver för att kunna gå runt, vilket är människan. Och det är där vi pratar om human in the loop i alla system. Det är en del av de regelverken som nu går ut, är att det måste finnas människor i alla delar av utvecklingen av AI. Oavsett vad vi använder AI till, så ska det aldrig släppas löst. För att man vill se till att människan inte kommer till skada först, men också inte utnyttjas på det sättet. Men AI kommer inte kunna gå runt människan, utan
människan måste ändå finnas där. För det finns vissa delar som AI inte kommer kunna lösa. Det exemplet som du tog till exempel, det är ju det är ett väldigt bra exempel för övrigt. Därför att vi har pratat om en AI som nu är en generativ AI. Vilket gör att den kan läsa av rätt så mycket som vi tidigare trodde att AI inte kunde läsa av. Vilket är vad finns på bilder, hur känner jag igen det, det spelar ingen roll om det är superlitet på bilden. AI har faktiskt blivit bättre på att klura fram vad som finns på bilder och se till det känns att ju som att det nu borde inte vara något överhuvudtaget problem för AI att lösa vilken captcha som helst. Exakt, och det vet vi. Och det har vi vetat, för vi har ju utvecklat just den möjligheten för att kunna använda sig av stora mängder videodata, stora mängder bilddata och så vidare, för att kunna också analysera det och av många skäl. Det kan vara säkerhetsskäl, marknadsföringsskäl, det kan vara väldigt mycket som man nyttjar det för. Och det är det jag menar med att man måste hela tiden se till att man har human in the loop oavsett vad man gör. Men när du säger human in the loop där, för att jag menar Sam Altman och OpenAI där som ett exempel, som får väl liksom vara fanbärare lite grann för AI-utvecklingen på något sätt i den här diskussionen. Men han har ju gått ut med deras plan och där är det ju svart på vitt att vid något tillfälle, inte allt för snart, så är ju visionen att AI ska iterera sig själv. Vilket inte många är. Nej, det är klart att han vill trissa upp sina liksom, stockholders och så vidare. Liksom. Ja, framförallt så är det många som faktiskt inte håller med. Att dit ska vi. För att i dagsläget så har vi faktiskt situationer där vi ser att det kommer kosta honom väldigt, väldigt mycket. Om det nu inte är OpenAI så känns det ju ändå ganska troligt scenario att någon kommer ge prompten utveckla dig själv och bli smartare. Ish liksom. Grovt förenklat liksom. Och att det faktiskt går att göra. Och där kommer vi igen till den frågan som till den tankebanan som jag nämnde. Vilket är vi så trygga med datat som är där för att tillåta det? Och det är där vi har den stora diskussionen. Är att den datan som OpenAI sitter på, den är bara en representation av en del av världen. Och det är en väldigt liten del av världen. Vilket gör att skulle man släppa AI loss så hamnar vi i en värld som vi inte vill leva i. Därför att det är en mycket, hur ska jag kalla det för? Det är en väldigt ett repressivt sätt att titta på världen om man tror att man täcker alla världens röster genom att säga att men jag har tillgång till hela internet. Alla har inte tillgång till internet och har inte haft tillgång till internet. I dagsläget så sitter vi i en värld där 70% av världen inte har det. Inte ens har tillgång till en dator eller en smartphone. Eller vilken UX som helst. Där ingen data av den personen har ens kommit in i open source. Vilket innebär, oavsett hur mycket vi vill säga att open source är en demokratisering av data, så är det inte det. För det är bara en väldigt liten del, eller väldigt liten, det är ändå 40%, men av världen har fått sin röst hörd och har lämnat in information om sig själv och vad man är för människa. Så där har vi just den här debatten om att släpper Sam Altman loss ett AI-system som kommer komma ut med väldigt, väldigt felaktiga resultat, så kommer det dö av sig självt. För ingen kommer kunna förlita sig på det man får ut av det systemet, eftersom det inte representerar hela världen. Jag är väldigt nyfiken på, för du nämnde AI och personlig utveckling. Hur får du ihop det? Alltså, jag vill ta det ett steg längre med generativ AI. En av de absolut största förmåner vi har idag, tack vare generativ AI, är hur mycket man kan skräddarsy vad man använder AI till. Och med det menar jag att vi som människor, och nu kommer min socialantropologhatt in, är väldigt olika i hur vi lär oss. Vi är väldigt olika i hur vi uppfattar saker och ting.
Och framförallt så ser vi på saker och ting så väldigt annorlunda utifrån vad man har för erfarenheter, vad man har för familjeförhållanden, var man kommer ifrån, vad man har upplevt för även klimat och hur ens fysiska... Ens egna data då, kan man säga. Exakt, ens egna, även ens ryggsäck genetiska, och även genetiska data. Vilket innebär att med ett verktyg som generativ AI så har vi helt plötsligt en möjlighet att för varje person ge dem ett skräddarsytt tillfälle i hur man kan lära sig. Att verkligen välja ut den absolut mest favorable. Ja, men passande. Passande, precis. Att man får välja ut det och inte bara välja ut det, faktiskt bygga det allt eftersom. Så att även om man inte känner sig själv, att utifrån hur man använder sig av systemet så lär sig systemet vad som funkar bäst för just mig. I både min ålder, min dagsform, min fysiska form. Gillar jag att lära mig på morgonen eller på kvällen? Eller är det 20 minuters snuttar eller är det 45 minuters snuttar? Alltså alla de bitarna kan generativ AI vara en enorm styrka för oss. Det innebär också, och om man går in i etiska biten, att vi vill ju inte att AI ska nyttja och utnyttja det i negativa sammanhang. För jag vill inte till exempel att en marknadsföringsfabrik och engine som vi kallar dem för ska nyttja mitt sätt att lära mig. Exakt. För att manipulera vad jag ska köpa eller vad jag ska tycka om eller vad jag vill se eller vad jag ska läsa. Så det är de bitarna som egentligen är superviktiga att särskilja, där vi har exakt samma funktionalitet och styrka som generativ AI ger oss tillgång till, som också kan vara en extrem fara i kapitalistiska och nefarious, olaga användande av samma data. Men jag tänker bara för att dubbelklicka lite där, för där har du ju liksom två spår. Dels har du ju utbildningen, och det är många som snackar om att AI kan revolutionera liksom väsendet, för nu har vi en fabrik som lär ut liksom arbetare. Liksom, det är det vi vill bygga på något sätt. Folk som följer regler och kanske inte tänker innovativt. Och alla lär sig olika, och de som inte faller inom ramen för det, liksom, för det sättet, ja, men de får gå och bli liksom, nu ska jag inte slänga någon under bussen, jag håller liksom fullständigt med, för vi blir svagare som samhälle på grund av att många inte får det de behöver i just inlärnings... Ja, men det har ju varit en fas på att liksom, det här är bra saker att kunna, och om du inte är liksom lagd åt det hållet, ja, men då får du pyssla med det här. Och det är ett liksom lägre status att jobba med det. Liksom. Precis. Eller liksom, att man inte tar hand om det på rätt sätt. Och framförallt att man kanske inte tjänar tillräckligt för att kunna överleva. Exakt, så du har ju det utbildningsspåret. Men sen har du liksom personlig assistent som du kanske är mer inne på. Och också, vilket också tangerar med så AI-flickvän, AI-pojkvän. Liksom den där relationen, om vi tittar på filmen Her, och det är många som liksom pratar om det där. Och då kommer man ju in kanske på risker med manipulation, som du är inne på med marknadsbiten också. Precis, kapitalistisk. Alltså även de här flickvän, pojkvän generell påverkan. Alltså det finns ju, om det är någon som vill påverka, sen kan det vara i ett kapitalistiskt namn eller i en nations namn eller vad fan det nu må vara. Vi är ju lätt påverkade små apor egentligen. Som sitter här och försöker vara smarta kring liksom en superintelligens. Liksom. Så att det finns ju mycket att bita i där. Ja, det finns det absolut. Vad ska vi ta det då? För jag följer ju hela den här sociala biten. För att vi har ju den här asociala priset som får betalas av många, eftersom man blir ju utsatt för en artificiell social värld där man tror att man är social, men man egentligen sitter framför ens dator. Men eftersom man är en del av stora community som ofta är globala och så vidare, så tror man sig vara social, och så tappar man väldigt mycket av det som är egentligen human to human interaktion. Alltså jag vet inte vad det heter på svenska, men människa till människa kontakten. Och den sliter många med då i en ålder där vi egentligen ska hitta någon att vara och leva med, vara partner med,
vare sig det spelar ingen roll vem man väljer att göra det med, men vi är sociala Ja, och det djur. kommer ju in på den här samhällsutvecklingen med många som känner sig lite ensamma också. Exakt. Och som jag nämnde, vi jobbar ju mycket hemifrån Precis. också. Och då är du får ju inte det här liksom piskandet att du ska in på kontoret. Precis. Utan du behöver ta lite ansvar själv också för den här sociala kontakten. Där den digitala kommunikationen är supereffektiv och så vidare. Exakt. Men våra liksom apsinnen vill ju inte bara ha syn och ljud. Utan de vill ju också ha lukt kanske och känsel. Ja, alltså alltså, det är inte bara vad man vill ha för sinnen. Det är också just den här interaktionen är ju viktig för våra hjärnor och våra hjärnors utveckling. Och det jag menar med det är att vi har också en svaghet och en styrka i att vi är trygghetssökande. Så om min trygghet i hela mitt liv har varit framför en skärm, då hamnar vi i att man letar efter samma trygghet i relationsskapandet. Vilket gör att man hamnar i just de här frågorna som vi pratade om med flickvän och pojkvän, digitala flickvänner och digitala pojkvänner. Och det är där vi ser att faran ligger i att hamna för tidigt i en sån asocial situation framför datorn. Eller med smartphone eller väldigt isolerad, vilket är lätt gjort i dagsläget som sagt. Som jag skulle säga det är snarare regeln undantag och det är ju som jag märker med mina barn också att de direkt från skolan så går de ju hem, sätter sig framför Roblox eller motsvarande. Exakt. Och visst, det är en social interaktion antingen via mobilen där de har sina kompisar eller via Discord eller annat. Liksom. Men den är så digital. Den är digital. Så att det är ju bättre kanske än att de inte... Det finns ju fördelar med det. Exakt. Nu menar jag inte att de ska vara... Att man inte ska ha det. Nej, och där är ju ett komplement också. För där tvingas de ut och träffas först. Och sen så tar de den dialogen vidare på den digitala arenan. Liksom. Precis. Och där kommer det ju egentligen till i alla fall min syn på det. Och det är att det måste vara lite av båda. Att man ger våra barn möjligheten att lära sig hantera båda. Att man faktiskt ser till, för det är en ny värld. Vi sitter nu i en värld där jag i min ålder har barn runt omkring mig som upplever världen och som upptäcker en värld som jag inte har levt i. Jag föddes i en värld där vi hade 2 kanaler på tv. Det fanns liksom inte alls och vi stängde av tvn manuellt, ärligt talat. Det liksom, även fjärrkontrollen kom ju senare. Så att det är verkligen en helt annan värld. Våra familjeförhållanden, vi måste ju prata med varandra om vi ska ha någonting att göra. Vi var ute och liksom och styrde i timmar utan att tänka på att komma hem. För att det fanns en fara i att man kanske hade fått kontakt med någon på internet som våra barn är utsatta för idag. Det fanns inget sånt, utan det var verkligen vi, naturen, familjen, skolan. Back to basics liksom. Back to basics. Och det här är inte så många år sedan. Det är inte så många år sedan. Jag tänker liksom som bara det här, jag menar för 10 år sedan eller något, när folk började säga, barnen använder iPad för mycket liksom, och telefoner, men de föddes ju in i det och tekniken är ju så intuitiv att det är så här, för dem är det självklart. Ja. Och det är ju samma med AI nu också, för oss, vi försöker hänga med och lära oss, men för dem som kommer in och säger ChatGPT, det är inga konstigheter. Precis. Såklart, det är väl så det funkar. Exakt. Liksom. Det finns och därför ska man kunna använda det. Det är så det är. Exakt. Och det är där vi sitter i en sits där vi måste vara föräldrar till en generation som utsätts för saker som vi inte har utsatts för som barn. Vilket betyder att vi måste lära oss det. Och jag brukar faktiskt jämföra det med till exempel min mamma som kom till Sverige som vuxen och födde barn i Sverige som pratade ett språk som hon inte pratade, som utsattes för ett samhälle som hon inte var van vid och som behövde ta till sig helt nya samhällsförhållanden, helt nya upplägg. Hon behövde lägga lite effort. Exakt. Så det är nästan att se det som, eller nästan, jag ser det som att ta till sig en ny kultur, en ny kultur som man inte är native till, som man inte är född in i och som man behöver lära ut till sina barn. Och det är precis så jag ser AI och AI-system och generativ AI och alla de här bitarna, är att vi måste lära oss tillräckligt för att kunna stötta kommande generationer, yngre generationer i hur man kan balansera både
det som vi kommer med, som vi kan väl och är födda i, och det de är födda i, och kunna hantera det på bästa möjliga sätt. Även om de kommer bli bättre på det än vad vi är, eftersom de är native in i den kulturen, eller om vi nu ska kalla AI för en kultur. Men du ser vad jag försöker jämföra med. Och men där det är det ju precis alltid så att säga, om man kommer som förälder och så här, ja men håll inte på med det där för det är dåligt. Men det är så här, de sitter ju med det dagligen, de har ju generellt sett ganska bra koll. Lär dem hantera det. Exakt, på vad som är, så att säga, det här är lite fishy och det här är lite shady och det här är legit och så vidare. Alltså, de har ju oftast bättre koll än vad man tror, så länge de har en... Liksom... Och ge dem ett ramverk. Ja. För ramverket kan vi sätta. Även om vi kanske inte har alltså vi vill inte detaljstyra, för det är ju inte dit vi vill. Men vi vill ge ramverk. Och de ramverken är ju sociala. Det är, hur vill jag att mitt barn ska utvecklas? Hur vill jag att min granne ska utvecklas? Min vän ska utvecklas? Hur vill jag se till att mitt samhälle ska utvecklas? Och vi är en stor del av det. Hur vi pratar om det och hanterar det och tar till oss det. Precis, och som vi pratade om innan, du hoppade ju på programmering ganska tidigt. Jag kommer ihåg, jag var också väldigt intresserad eller nyfiken på programmering, men då fick man ju gå till en bokhandel och köpa en tjock bok, C++, och så orkar man inte läsa den, och så gjorde man någonting annat liksom. Medan nu är det ju liksom, nu kan du få bild och ljud och liksom en interaktion direkt om du vill lära dig någonting, så att det finns ju ett helt andra möjligheter idag också. Och framförallt har man förenklat det, så att nu finns det blockprogrammering, man kan ju ta liksom färdiga eller promptprogrammering för den delen till exempel. Så det finns ju väldigt mycket, och som sagt, det är inte så mycket att lära sig allt om allt. Det är att sätta ramverk för vad är jag villig att ge ifrån mig för delar, och vad är jag inte villig att ge ifrån mig för delar av min integritet och min privacy, vad heter det? Men det är den biten, och framförallt skydda barnen och skydda tonåringarna med att ge dem verktygen, så att de är i alla fall medvetna om vilka pitfalls, vad heter det? Faror som ligger. Fallgropar, tack. Alltså min svengelska är förskräcklig. Men okej, vi har snackat lite AI Act, vi har snackat lite AI-demokrati. Etiken här öppnar vi väl lite grann på liksom, men där kan man... landade vi där så mycket? Jag vet inte om man kan landa. För vi är mitt i processen. Men vad är ansvarsfull data då? För det är ju ett begrepp som du har skrivit om. Ja, alltså ansvarsfull data är ju egentligen, och om man tar gemene mans roll i det, är att förstå sig på vad det innebär. Vem har ansvaret för det jag skriver på internet? Är det jag som ansvarar för vad jag skriver, eller är det de som ber mig om den informationen som ansvarar för den informationen? Vad sker med informationen som jag lägger in? Ju mer man vet om det, ju bättre. Kommer man kunna veta allt? Absolut inte. Men man kan faktiskt veta allt om vilken organisation man ger den informationen till. Se till att man faktiskt är försiktig med vad är det för organisation jag interagerar med. För den är kritisk. Se till att du har en organisation på andra sidan som tar sitt ansvar på riktigt, och se till att de följer regelverk. Där kan man i alla fall gå in och i alla fall trycka på de bitarna, och faktiskt bara se över, okej, det här är en organisation som jag vet vad det är för land den kommer ifrån. Jag vet vad det är för brand som de vill gå ut med. Jag förstår mig på vad deras budskap är. Då kan det vara faktiskt att det räcker med det. Så kan man känna sig trygg. Sen så vet vi att här i Sverige framförallt så har vi ju också kommit rätt så långt med att vara digitala i vår vardag, med BankID och med Swish och med alla egentligen våra tjänster som kan skötas digitalt, och framförallt i vissa fall bara kan skötas digitalt. Och det är mycket längre än vad många andra länder har kommit till. Vilket innebär att vi har ändå satt vissa processer på plats för att säkerställa vad det innebär att ha säker data, att kunna dela data säkert. Jag vill se till att det här företaget har BankID när jag lägger in min information, för då vet jag att där har liksom ett företag tagit ställning och sagt att här är det säkert att gå vidare. Så det är precis de bitarna som jag känner att vi har kontroll över. Vi kan se till att kräva
av organisationer som ber om vår data, att se till att vår data är säkert kring med just sådana existerande och befintliga processer, till exempel BankID, till exempel Swish, där vi har bankerna som också stöttar ID-hanteringen och säkerställer att det inte används på fel sätt. Så det är liksom vårt folkliga ansvar här på något sätt att pusha verkligen. på. Både för oss själva och för vårt samhälle. Men jag tänker just kring så här, innovation och regulation. En del kanske skulle säga att innovation inte kan ske inom ramen för en regulation. Och jag förespråkar precis tvärtom. Och ofta så kommer ju en regulation som en reaktion på innovation. Ja, och det är för att ofta man har det innoverat som kanske lite för långt och ligger och för lite... snabbt. Ja, precis. Och tidigare så har vi varit mycket mindre eller mycket långsammare med regelverk. Om man tittar men till världen exempel, är ju snabbare generellt sett. Exakt. Och om vi tittar Även bara med på regelverk nu. sociala medier, anledningen till att liksom YouTube är intressant är ju för att du kan ställa en fråga och du har någon som har lagt ner flera timmar på att presentera svaret på ett superintuitivt sätt till dig, så du kan ta till dig det med ljud och musik och rörliga bilder och så vidare. Kontra när jag var liten och du var liten, att man får läsa en bok på ämnet. Liksom. Om man nu hittar boken. Ja, men exakt. Man får ta sig in någonstans i snabben och köpa den här boken också. För att det fanns ju inte Amazon. Liksom. Ja, men exakt. Och framförallt till exempel alltså, vem har hört talas om encyklopedin nu för tiden? Jag brukar testa mina syskonbarn med det. Men jag växer ju upp med encyklopedier. Alltså jag har dem kvar hemma. Och... I liksom de här stora, exakt. Som tar extremt mycket plats. Och framförallt så med tanke på hur snabbt saker och ting händer nu, så är de ju absolut... Alltså men de är ju stenålders. De är ju stenålders. Den informationen som är där har ju egentligen ingen nytta nu för tiden. Annat än historisk. Men det är väldigt intressant att se hur snabbt det har också skett i tillgången till data. Men om vi tittar på regelverken, om vi tittar till exempel på internet, e-sajterna till exempel. Det regelverket, alltså sist det hade kollats var, tror jag, 2001 eller 2002. Det har inte hänt så mycket tills nu i fjol. Men man måste ju förstå, och sen måste man tänka och filosofera kring framtiden, och sen måste man komma med någon typ av proposition och idé och förslag, och sen så ska de här politikerna som är ute och babblar också ta ställning liksom och förespråka det här. Så veta vad de pratar om. Och så ska det linjera med deras partibok och deras hållning och bla bla bla. Så det är klart att det tar lång tid. Exakt. Men jag tänker bara kring data där på liksom nationalencyklopeditiden. För jag var ju väldigt nyfiken också som barn, så jag tänkte ju bläddra i alla de där och bara, det här var coolt liksom, och lärde mig saker. Men den datan, apropå liksom etik och vettad data, det var ju liksom på den tiden, eller liksom förr i tiden, det var ju godkänd data liksom. Innan den printades så hade någon skrivit det, någon hade korrat det, någon vetenskapsakademi hade godkänt det och sagt att det här är korrekt och så vidare. Så att det var ju liksom mer vetenskapligt liksom bevisat på något sätt än mycket av den data som... Och politisk. Både vetenskaplig och politisk. Ja, absolut. För vi hade ju som sagt bara 2 kanaler som pappastaten ägde. Liksom. Exakt. Så att den informationen... Så det är ju lättare att linjera ett folk såklart om man har full kontroll. Och det är ju så Kina och Nordkorea försöker göra. Liksom. Men nu har vi snabb data. Alla kan göra data. Alla kan sprida ut data. Och alla har ju någon typ av egenintresse också. Alltså för vi är människor. Det är så här... Man kan vara idealistisk och man kan vara Moder Teresa och så vidare. Men vi har ju våra egna behov och drifter och visioner. Igen så är ordet alla är jag alltid försiktig med. För alla har ju inte det. Men de vi känner, alltså den västvärlden. Jag kan bara tala för mig själv. Precis. Västvärlden har den tillgången. Sen kan vi vara väldigt öppna med att många ute på vår planet har ju inte den tillgången. Och det är samma sak som encyklopedierna som vi växte upp med. Alla hade inte den tillgången även då. Så det är inte så att någonting har förändrats när det gäller liksom att alla ska ha tillgång till samma data. Det har med att man lätt kan förvirra sig i just ordet alla. Ja. Vad innebär det? Är det alla i Sverige? Förmodligen. Och även där kan jag... Vi hade ju ändå bibliotek så att säga man kan gå till. Det kanske man inte har i vissa länder som man kan gå till. Exakt. Så att det är också de bitarna som man måste låta falla på plats i många skeden. Och i det här fallet så kan jag ändå säga att regelverket har kommit ikapp väldigt snabbt. Alltså
vi försöker se till att människan inte kommer i kläm. Eftersom vi har sett också väldigt snabbt att det har varit lite negativa väldigt negativa användanden av just AI-system. Och då ser vi att nu måste vi se till att det här inte går i överstyr. Jag fattar. Om vi ska försöka liksom komma ner till liksom några kloka smartheter här som lyssnaren kan ta med sig ut i vardagen. Gällande hur man ska tänka kring men kanske lagstiftningen, jobben kring AI och titta lite i spåkulan också för framtiden. Ja. Vad skulle du vilja börja i en sån tråd? Jobb är ofta den frågan jag får. Hur kommer det se ut? Och kommer jag förlora mitt jobb? Kommer AI det är väl den oron som det är den stora kan oron. Och sen så är det såklart också frågan om kommer AI lura mig? Alltså de frågorna kommer ju väldigt, väldigt ofta upp. Hur kan jag ta kontroll över mitt liv så att den inte liksom att jag inte hamnar fel eller på fel sida av lagen, inte minst med data. Och inte minst identitetsstöld, vilket många har hört mycket om också. Ja, men just hörde något exempel på någon som blev uppringd från sin son och hade varit med i en olycka, va? Det var det exemplet också. Precis, så det finns många sådana. Alltså just för att det krävs 2 sekunder eller 10 sekunder av en röst för att kunna klona den. Exakt. Och sen så kan den AI-botten egentligen kommunicera med samma typ av språk som en riktig person. Ja. Den är ju läskig. Den är läskig. Och ännu så så har vi kommit in till de här att man kan ju faktiskt känna av när det är ja, men det är alltid de sårbara som drabbas. Det är ju pensionärer och så vidare som kanske inte har stenkoll. Och det är där jag menar att vi har ju sett att skydda oss själva. Men vi måste veta om dem. Och jag vill börja kanske med jobben. Jobben, precis som allt annat, när det försvinner jobb så skapas nya jobb. Så att vi ser faktiskt att det skapas fler nya jobb än vad det försvinner traditionella jobb. Så att om vi tittar på jobb som kommer att förändras drastiskt med AI så är det väldigt mycket det vi pratade om, det här repetitiva där det inte krävs någon kreativ eller empatisk eller etisk människostyrning och framförallt kontakt. Så att om inte den krävs så kommer det ersättas till stor del av AI. Men alla de rollerna kommer kräva en människa i hjärtat som styr det hela. Så att oavsett hur vi vrider och vänder på det så kommer människan att vara med i den evolutionen. Så att ingenting kommer att skötas utan människor med. Sen de här nya rollerna som kommer, så det blir ju väldigt mycket de som är prompt engineers, så det är de som kommer styra AI-system, skapa AI-system, lösa AI-systemen, säkerhetsfrågan inte minst, där man ser till att man har de här olika punktformade kollen som måste skötas i alla de bitarna. Det innebär inte heller att vi kommer låta AI ta över bitar som barns skötande, alltså om det är inlärning, om det är just de här sociala bitarna som vi nu ser ännu mer nytta i på grund av att vi har i vissa fall förlorat det och sett att det har varit en till vår nackdel. Så både som personer och individer och som samhälle. Och det är egentligen där man måste se utvecklingen i att det skapas lika många jobb som det förloras. Och vi måste komma in i ett samhälle som är byggt på inlärning där vi hela tiden är redo för nya utmaningar och nya saker som händer. Är alla redo för det? Det kommer vi aldrig vara. Men det är den världen vi lever i där vi hela tiden måste sätta oss och lära oss nytt. Och liksom min 70-åriga mamma har fått lära sig att använda sig av smartphone och hon använder det ständigt i dagsläge. Hon har kontakt med hela släkten liksom med WhatsApp och Zoom och alla möjliga. Vem hade sagt att
den åldern skulle kunna lära sig. Ja, de lär sig allting bara för man men har ett systemen behov är av det. ju intuitiva och enkla. Ja, men exakt. Och framförallt så kan man också lära dem stänga av vissa delar som kan vara lite onyttiga. Men jag tänker just liksom, det går jävligt snabbt. Men det är också lite grann som när internet kom. Nu sitter vi här 25 år senare eller något sånt. Verkligen. Och många kunder som vi pratar med, de har ju fortfarande liksom en väldigt, väldigt låg grad av digitalisering. Exakt. Och liksom förlita sig på andra så att säga, kanaler, mer mänskliga. Så att det finns ju alltid early adopters som skriker att liksom himlen faller ner på olika sätt. Men i realiteten så är ju mänskligheten ganska trög. Men det är väl liksom det som är skillnaden med AI också, att liksom det är en sån enorm stor hävstångspotential. Verkligen. Och just när det kommer till som arbetsmarknaden exempel, så märker vi också att det är svårt just nu, det har väl lite med konjunkturen att göra också, men för juniora personer eller personer som söker LIA-plats eller praktikplats, det går väldigt många som söker på varje roll. För att den tiden som det nu tar att liksom stötta upp en juniorprofil, den tiden kanske man mer vill investera i att lära upp en AI istället. Eller sitta och labba med den typen. Så att det finns ju en liksom, grej att du kan lyfta upp hela organisationen. Alla som är i paraplyet får jobba med AI neråt, men det blir ju också svårare då för nya att komma in på arbetsmarknaden. Om de inte kommer direkt med AI-erfarenhet så att säga. Ja, alltså... I alla fall inom digitala yrken. Ja, alltså jag förstår, det mesta har blivit digitalt idag. Alltså om vi pratar om Sverige så är de flesta yrken har någon digital form. Om vi tittar liksom volym. Men jag vill ändå påstå, jag har ju jobbat med rekrytering första delen av min karriär. Och det var alltid samma narrativ. Så att oavsett vad det är för evolution som gör att saker och ting förändras, så kommer vi komma ikapp så småningom. Så att nya generationer kommer alltid ha svårt att komma in i marknaden, för att vi håller oss till våra roller och våra karriärer och så vidare, och vi blir äldre. Alltså vi jobbar längre och vi lever längre. Och det kanske är enklare också att hålla sig uppdaterad nu med, precis. Även som representant för äldre personer. Exakt, och jag har absolut inga problem att vara representant för äldre personer. Alltså, men det som är viktigt ändå, det är en kombination. Vi lever längre, vi lär oss mycket mer. Vi måste lära oss för att hålla oss Antingen hänger man med eller så var det bättre förr. Exakt, så att säga. Exakt. Och det är just idag en ännu större fokus på att om man ska leva vidare och ha en karriär, så måste man ha den här inlärningsprocessen klar. Alltså att veta att det jag visste igår kommer inte gälla imorgon. Nej. Och vara redo, inte bara redo, men vara hungrig för vad som kommer imorgon. Och faktiskt i vissa fall tänka i förväg och kanske ändå driva den dialogen och det narrativet framåt och vara där. Där har vi sett en stor skillnad. För att det har inte egentligen gjort vi ser faktiskt att fler får en roll mycket tidigare på grund av att de har gjort vissa val i vad de har lärt sig. Och de har skaffat skillsets, färdigheter som är så pass nyckelfärdigheter för organisationer som inte har haft dem. Just det. Och ta sig an väldigt unga rekryteringskandidater, eller kandidater heter det, inte rekryteringskandidater, unga kandidater i rekryteringsprocesser. Så det är väldigt, jag skulle inte säga att det finns en one size fits all som vi har haft i olika evolutioner tidigare, revolutioner, om vi tittar på industrialisering och sen i samband med internet och i samband med alla de här stora bitarna. Skiften, precis. I dagsläget så är det inte på samma sätt. Nej, men och där tänker jag två saker. Dels utbildningen. Jag menar, om man för liksom 50-60 år sedan gick på KTH eller Handels eller motsvarande, liksom, då var ju en sån typ av utbildning hyggligt evergreen. Liksom. Du lärde dig de här basic, du ska kunna fysik och matematik och kemi, eller du ska kunna liksom, debit och kredit, men det här liksom grejerna. Medan nu är det ju mer liksom, men du behöver förstå världen
och sen ett ständigt lärande, för att ingen så att säga, som vi var inne på, ja, men människan kanske inte byts ut, men nischkunskaperna är ju en data alltid bättre på. Exakt. Så att säga, och analysera den här mängden data, som är exemplet rekrytering. Ja. Liksom så här är 100 CVs. Kolla igenom det där och så liksom baserat på de här 10 kriterierna, ge mig de 5 toppförslagen liksom. Bästa use case för AI. Ja. För där behöver man inte ha... Och sen då kan jag lägga mer tid på den personliga interaktionen med de här kandidaterna. Exakt. Då kan jag lägga 2 timmar på varje kandidat eller 3 timmar istället för 10 minuter, en kvart. Precis. Vilket gör att den relationen blir starkare. Det är precis det. Och där har du egentligen bästa sättet att se hur man nyttjar AI på bästa sätt. Men det gör ju att den här paralegal eller pre-legal personen där, som tidigare juniorassistenten kanske, som satt och bara vaskade igenom alla de här liksom prejudikaten och allt vad det heter. Liksom, de inte kommer få det jobbet. Exakt. För att då lägger man ju hellre det fokuset på att utveckla AI. Ja, absolut. Så det är precis ett sånt exempel som är bra att ta. Där man faktiskt kan använda människans tid bättre. Och på saker som har väldigt mycket större impact än vad man gör om man sitter med 1000 CV:n som man går igenom. Absolut. Men sen så nämnde vi ju i samma veva med jobb att vi har också den här oron med okej, vad ligger jag i för fara när det gäller AI och så vidare. Och jag tror där är nyckeln att man tittar på ens samhälle. Vad har samhället gett mig för verktyg för att skydda mig själv? Och om jag tittar på Sverige till exempel, så säger jag igen, vi har rätt så bra verktyg för att se till att man använder appar som är enligt regelverk. Där vi ser att om jag ger min information så ska det gå via BankID, via jag tror det finns en till som heter Freja ID, och så finns det några fler. Där det är säkerställt att det är en trygg miljö att använda min data i. Finns det inte det? Att göra ens homework, vad heter det? Eller hemläxa, och läsa igenom vad den organisationen kommer ifrån som jag sitter och interagerar med eller köper av. För de bitarna är superviktiga. För finns inte processerna som är på plats här i Sverige för att trygga vår data, då innebär det att man har ett ansvar att se över vad man gör av datat. För då har man valt att gå i processer som är utanför det som Sverige har säkerställt för att säkra vår data. Så det är ett sätt att göra det på. Det andra är att lära sig. Alltså öppna ögonen och vara hungrig och vara nyfiken. Inte för att skydda sig själv, för det ska inte vara en defensiv liksom mentalitet som man tar sig an AI, utan ha en nyfikenhet kring det. Vad innebär det? Hur kan jag nyttja det i min vardag utan att det blir liksom ett orosmoment? För ofta är vi rädda för någonting som man inte känner till eller man inte vet tillräckligt om. Och jag skulle säga att bästa sättet är att veta lite mer om det. För det ger oss lite mer trygghet i att hantera olika verktyg. Så att man verkligen tar liksom det här steget bakåt. Att det här vill jag inte ha någonting med att göra när hela världen är på väg dit. Och håller sig liksom utanför en hel världsevolution. Istället ta sig an och faktiskt anamma de bitarna som man känner sig trygg med. Och sen bygga på det. Bör alla företag ha liksom öronmärkt tid för att sitta och latcha och leka med AI-verktyg? Det är idag en del av EU-regelverket att ha en miniminivå i utbildning när det gäller AI för alla anställda. Så att det kommer verkställas med EU. Vad innebär utbildning rent konkret då, i det fallet? Det är att träna upp alla anställda till en viss nivå, så att man vet hur man använder sig av det, hur man nyttjar olika AI-system, vad det är för policyn som skyddar olika datasätt, om det är identifierbar data eller om det är trenddata eller om det är behavioral, beteendedata. Alla de bitarna ska ju hanteras på olika sätt och som anställd så kommer man vara en del av
det ansvaret som företaget åtar sig när det gäller hanterandet av data oavsett var det kommer ifrån. Avrundanden då, nästa år 2025. Vad tror du vi snackar om då gällande Det är AI? spännande. Man kan inte säga 5 år längre för att det är så här, ingen vet det. Så här. Men låt oss titta nästa år då. Vad händer då? Det blir väldigt intressant för vi har ju några nyckeldatum nu som kommer. Och inte minst USA som går igenom den här election process och vi vet att det kommer dyka upp lite olika scenarier och skandaler och det har ju genomsyrat hela processen. Men sen så har vi ju de olika konflikterna idag där vi vet att AI har använts i olaga ändamål så att säga, för att inte vara för abrupt. Men både i Ryssland och Mellanöstern och så vidare. Och så har vi Kina som sitter på rätt så mycket där också. Och Afrika som dyker upp ur ingenstans nu. Nej, det är inte ingenstans, det är en väldigt ung kontinent där mycket händer i olika hubbar med AI där också. Och jag ser också att med EU AI Act som träder i kraft med första nivån med regelverk som kommer behöva respekteras och implementeras tack. Redan i februari 2025 så kommer det komma en sån här direkt effekt på organisationer som behöver förändra hela deras sätt att ha hanterat data och faktiskt ha arkiverat data också. Som gör att vi kommer se ett väldigt tryck på ansvar. Just det. Och hur det kommer att visa sig och hur det kommer att skapa momentum inom innovation är jag alltså jag ser verkligen fram emot nästa år. För att jag vill se också hur kreativa människor kommer att anamma den kravställningen som kommer ställas på dem. För nu kommer vi kunna se den riktiga möjligheten med AI på att främja oss som människor, att stötta oss i att faktiskt komma åt de absolut bästa sidorna av oss själva. För det är ändå en balans, även om vi kan gå åt fel håll och gå åt liksom det värsta. Ja, men det är väl lite så algoritmerna är liksom triggade idag. Exakt. Att liksom, så mycket känslor som möjligt ska triggas så att vi säger åt F är det här och stannar kvar och ger tid till plattformen. Det är lite så vi har varit upp till nu. Liksom. Precis. Medan jag ser nu att vi kommer kunna ha möjligheten att verkligen se de som tjänar mest på det är de som vill göra människan gott. Och vi har den möjligheten tack vare det här regelverket som kommer liksom väldigt snabbt in på utvecklingen på AI. Får jag bara dubbelklicka där? För att jag hade en sån tankebana här innan. Just kring, om vi kikar på en företagsstruktur. Så är ju liksom målet på något sätt med ett företag att tjäna pengar till aktieägarna. Absolut. Det är liksom själva grunden. Det är också det Bolagsverket säger om du ska registrera ett bolag. Ska du tjäna pengar, annars är det hobby. Ja. Så att det är liksom, staten har ju själv definierat det så. Och det är så det funkar. Och KPI:n idag är ju vinst och pengar. Och nu börjar man komma in på en filosofisk fråga liksom, med en KPI, vad är bra för mänskligheten på något sätt istället. Och så länge det inte är definierat och spikat och dessutom liksom på något sätt liksom integrerat med liksom aktieägare och hela gänget här så kommer ju det aldrig vara prioriterat. Utan då kommer det ju vara till exempel, men det är billigare att ha en AI än en anställd. Okej, då har vi en AI. Liksom för att det linjerar med vad samhället säger att det ska vara. Verkligen. Och det är också vår egna, liksom, man vill ha pengar för att då kan man göra grejer. Så att liksom, hur tar man sig ur liksom, finns det någon det är en process. Tydlig KPI gällande det här mänskliga värdet i EU-dataakten just nu? Och vad är det i så fall? Och det är väldigt bra. Alltså, du tog upp det på ett sånt perfekt sätt. Därför att vi har faktiskt tagit fram den processen med kunder i dagsläge. Där vi faktiskt säger det rakt ut. Att vi går från att responsible AI har varit en hobby till att nu vara ett krav. Det är verkligen den transitionen som sker idag på företag. Att
Vissa har bara gjort det för att de tyckte det var viktigt. Och i vissa fall så blir det liksom en sidogrej, liksom lite philanthropy vid sidan om och bra för ens brand och så vidare. Till att nu vara ett krav som måste genomsyra hela bolaget. Och det inom 2 år. Kan man kombinera kravet med skattelättnader? Det man kombinerar det här med är faktiskt rejäla fines. Just nu så sitter böter som kommer komma mellan 3 och 7% av hela deras revenue. För det finns ju piska och morot. Och det är piska som EU AI har kommit med. Men moroten har ju hittills varit cash. Exakt. I en bolagskontext liksom. Och nu är piskan kan vi inte ha en morot då istället? Alltså moroten är ju såklart att de som kommer snabbast fram med det här blir ju de som får bästa brand recognition och får väldigt mycket revenue. Då är det cash. Så det där är moroten. Men vi vet ju allihopa att det är revenue som driver organisationer. Det är cash, det är profit. Ja, men det är ju sånt du jobbar med också. Ja, exakt. Vilket innebär att om inte vi ser till att det finns en kostnad för att inte göra det, så kommer inte det verkställas. För att det kommer alltid finnas organisationer som säger att om de struntar i det så behöver inte jag tänka på det heller. I det här fallet så blir det att det finns ingen val. Man måste gå igenom den processen och få låta det här kravet med human-centric responsibility när det gäller AI-system att genomsyra hela organisationen. Och här är det roliga. Vissa organisationer vet inte ens vilka AI-system de har. Så idag sitter vi även och försöker klura fram vad är det för AI-system man sitter på? Så redan där har vi men jag tror alla liksom SaaS-tjänster eller digitala tjänster som man använder, bokföringssystem eller annat, liksom, det finns ju AI-komponenter i dem. Exakt. Liksom, oavsett om man vill det eller inte. Och de måste fram, för att det kommer vara det som kostar bolaget absolut störst. Blir det såna här liksom, motsvarande personuppgiftsbiträdesavtalsgrejer? Ja, ännu mer skojsiga byråkratiska saker för oss företagare? Ja, alltså inte så, utan snarare att man får ett ramverk som man måste följa. Och det är där jag menade med innovation, när du sa just innovation och regelverk. Har man fått möjligheten att bygga regelverket in i innovationsprocessen så att det blir som ett ramverk som man följer i all innovation, så behöver man inte tänka på det längre. Nej. Det blir en trygghet i sig att kunna bygga innovation inom ramarna av regelverket som finns där för att skydda samhället, för att skydda individen. Det ger mycket mer frihet, i alla fall enligt mig, att kunna bygga inom det ramverket. För att så fort jag vet att det funkar, så kan jag skala det utan att behöva tänka på att nu måste jag titta på compliance och governance och AI-system nej, jag har redan gjort det. Jag har redan gjort min hemläxa. Det enda jag behöver se är liksom hur tekniken kommer funka med resterande ekosystem. En sista konkret fråga innan vi rundar av. Det blir mycket sånt där, men det är så det. Vad kan jag i min verksamhet gå in och bara checka? Vad är det jag behöver ha koll på inför februari då? Gå in och checka, vad har du för audience? Vad får du in för information? Alltså vad har du för publik? Vad får du för information från dem? Vad behöver du ta ansvar för? Så, som organisation så är det ju framförallt det. Vad ber du dina... Nu snackar vi om datalagringen. Datalagring, precis. Inte bara datalagring, men datahantering. Ja. Hur det hanteras. Vad har du för AI-system? Pinpointa vad det är för AI-system du använder, både dina och tredjepart. Så att det är inte bara ens egna när man har direktkontakt med kund, utan det är också vilka man köper tillgång till. Vad de har för plan för deras ramverk med regelverket. Och framförallt hur du vill bygga på det. Så att hur du vill sätta dina processer så att det faktiskt följer de här processerna. Och de är rätt så tydliga. Och har man, som i ditt fall, att man har lite marknadsföring. Använder man sig av AI-content, var redo för att se till att du har transparens klart. Använder du AI-system, att du säger att du har använt det för content generation. Om det är så att du gör det. Så att verkligen bara se över det som du använder idag.
Men säg att man till exempel översätter en text med ChatGPT för sin hemsida. Behöver man skriva då, den här är automatiskt översatt? Du kommer inte lida av det nu i februari, men det kommer ju komma i 2026 till exempel. Då kan det vara bra att ha det klart. Att man har faktiskt skrivit att jag har genererat den här texten och det räcker med en liten... Skriver man det i sin liksom policy då typ? Ja, man kan ha en sån policy. Ja. Vissa har faktiskt redan gått ut med en sån policy. Meta till exempel har redan en policy kring just transparens när det gäller AI-generated content. Så att och vissa andra har väntat in processen för de vet att det kommer inte verkställas förrän augusti 26, just den delen när det gäller transparens. Ja, men jag tänker för att liksom alla företag har en webbplats till exempel. Exakt. Räcker det med att man har liksom en motsvarande då AI-policy längst ner som man kan läsa, eller måste du på varje så att säga blogginlägg skriva så här, den här texten har ChatGPT skrivit? I dagsläge så behöver man inte göra det. Nej. Nu börjar ju alla de här Men det kanske går åt det hållet. Standardnormerna börjar ju byggas nu utifrån just regelverket. Så det kan ju komma att de ber att varje sida ska ha liksom en disclaimer om att det är AI-genererat. I dagsläget så har man inte det, utan det räcker faktiskt, och det är faktiskt bra för ens egen brand, att man är öppen med ens publik. Ja. Att man skriver att men det här är genererat tack vare, eller översatt tack vare AI. Jag tror redan om man gör det nu, alltså en översättning är så pass bra idag. Ja. Att jag ser inte riktigt behovet. Plus att det liksom, den tar ju avstamp ifrån en text som en människa då förhoppningsvis har skrivit. Ja. Däremot om du autogenererar en text från scratch, då kan jag tycka det är lite hygienfaktor kanske bara skriva att by the way, den AI har tagit fram det här. Just för att AI-texter idag är ju liksom, det är ganska lätt att se att det här är... Ett skydd. Det är också ett skydd för dig. Alltså för dig som företagare så är det också ett skydd att säga att det här har jag genererat med AI. För då innebär det att den som läser vet om att det är inte du som har skrivit det. Nej. Så att är det någonting som de tar liksom, så negativt, då har du skrivit det. Det är AI-genererat och du kan gå in och ändra det om det skulle behövas, och då kan de bara höra av sig. Medan om du skriver ut någonting som är AI-genererat och inte säger att det är AI-genererat, så helt plötsligt så är det du som måste stå för den texten. Så det går åt båda hållen. Det skyddar ju båda sidorna egentligen att vara transparent. Så att det finns egentligen inte i min värld något negativt med att... Men jag tänker följdfrågan då, för det är mycket AI-genererade bilder på Facebook exempelvis som lurar pensionärer att det här är på riktigt liksom. Kommer det i februari att behöva liksom kungöras där eller? Ja, och Meta har faktiskt gått tidigare så att de går i förväg före EU AI Act. Så att EU AI Act säger att det kommer träda i kraft. De här fines kommer komma i augusti 26. Just det. Men Meta har gått in före och sagt att alla som använder sig av Facebook i kommersiella syften har det som åtagande. De måste skriva när det är AI-generated content, och om de inte gör det så har de en hel policy som visar vad de har för ansvar. Ja, men coolt. Tack Sara Oakim för att du kom hit. Ja, men tack för att jag fick komma. Tack själv, höll jag på att säga. Jag sa ju tack först. Men om man vill följa dig, då går man kanske in på LinkedIn. LinkedIn är jätteenkelt. Ja, precis. LinkedIn går och där sätter jag egentligen all information som jag följer och tycker det är intressant också. Så att försöker dela med mig så mycket som möjligt. Perfekt. Ja.